Hallå där! Nu ska vi ta ett steg tillbaka i tiden till när bilarna kördes på blybensin och en del började köras på blyfri. Och det här var en jätteförvirring. Speciellt som vi kom fram till att blyfri bensin också kunde innehålla bly. Jag vet bara en som kunde förklara det så att vi förstod. Christer. Välkomna till Trafikstudion här i Falun och konsumentprogrammet om sånt som rör sig inom trafiken. Blyfri bensin, ja det låter ju ganska enkelt och självklart. Men om man tänker på att blyfri bensin också kan innehålla bly, då är det inte lika enkelt längre. Och det här har vi fått åtskilliga brevfrågor om. Christer Glänning ska förklara närmare. Ja, det där kan ju låta lite förvirrande, blyfri bensin som faktiskt innehåller bly. Men vi ska väl ta det hela från början och konstatera att för nästan ett år sedan så fick vi den blyfria 95-oktaniga bensinen. Den ersätter den gamla 93-oktaniga som nu alltså är helt borta. Och därmed så vill jag säga att vi har en enda bensin. Det är blyfri 95. Men hur får man då de andra sorterna, 96 och 98? För vissa bilar måste ju ha både 96 och 98. Jo, då gör man så här. Man tar den blyfria bensinen 95-oktanig. Och sen sätter man till lite bly. Det här är inte bly, men vi kan ju låtsas att det är det. Så rör man om den. Helt plötsligt har blytillsatsen gjort den 95-oktaniga bensinen till 98. Hur får man sen då 96? Jo, då gör man så här. Man tar lite av den blyade 98-bensinen. Och så spär man på med 95-bensinen igen. Då har man fått 96 som alltså innehåller lite grann av det bly som vi satte till 98-bensinen. Så långt kan vi väl vara med. Men hur fungerar det här då i praktiken? Ja, låt oss titta på en sån här pump. Det är vad man säger en blandpump. Här har vi just de tre bensinsorterna som vi blandade till här förut. Vi har blyfri 95, vi har 96 och 98. Men se den här blyfria, den är egentligen inte blyfri. Beroende på att den sitter i en sån här blandpump. Det finns ju bly i de andra sorterna och då får den här blyfria med sig lite bly. Och därmed blir den inte helt blyfri. Men den här 95-oktaniga ifrån blandpumpen är ett alldeles utmärkt bränsle för sådana bilar som inte behöver mer än 95 oktan. Och som kan tolerera lite grann bly i den här bensinen. Men har du en bil med så kallad katalytisk avgasrening får du absolut inte använda den här 95-oktaniga ifrån blandpumpen. Nej, då måste du gå på den här separata pumpen. Och den känner man väl igen på att pistolhandtaget här är utmärkt med grönt. Och sen är det ju inte mer än precis bara blyfri 95. Den här 95-oktaniga, den innehåller absolut inget bly. För bly får man nämligen inte ha tillsammans med katalysatorbilar. Då förstör man katalysatorn. Och för att hjälpa till ytterligare så att vi inte ska ta fel så har man också gjort det här själva pipen. Den är lite smalare. Och det beror på att påfyllningsröret på katalysatorbilarna är lite tunnare. Jämför själv här hur det ser ut på den gamla bländpumpen. Där är pipen betydligt större och det är alltså större, tjockare påfyllningshål på de äldre bilarna. Har du alltså en katalysatorbil, då ska du alltid tanka ifrån den gröna pumpen och bara ifrån den pumpen. För alla de andra bilarna då? Jag tror inte på några som helst rykten ifrån förståsigpåare på något håll utan gå enbart efter den här broschyren. Här har alla bil- och motorfabrikanter skickat in data på vad just olika bilar behöver och här har man rekommenderat exakt vad just din bil ska ha. Den här broschyren den kan du få hos bensinstationerna och följ den. Du tjänar både du och miljön på.